Att jobba med marknadsföring 2022 mot att jobba med marknadsföring bara för några år sedan är ganska stor skillnad, tycker vi på Strax Sales. Och därför har vi satt ett avsnitt nu på våran live som kommer på fredag. Och det är ju alltid samma tid, samma plats, fredagen 11.30. Där vi kommer prata om affärsdriven marknadsföring och lite hur man kan använda sin marknadsföring för att bygga pipeline för sälj, för att få in möten för säljarna. Och för att även jobba långsiktigt. Därför att det viktigaste som vi har sett i organisationer vi har jobbat med och liksom så här, den erfarenheten som jag har byggt upp med alla kunder jag har jobbat med, det är att det finns en röd tråd i kommunikationen mellan marknadsföringsinsatser och säljinsatser på kort och lång sikt, så att man tillsammans kan bygga den här. För tiden är förbi där marknad bara var ansvarig för att skapa snabba leads eller konvertera webbsidebesökare och att det var det som räknades, utan vi sitter verkligen i samma båt nu och vi behöver hjälpas åt. Så att på fredag liven så kommer vi prata om hur du bygger pipeline med hjälp av marknadsföring, alltså affärsdriven marknadsföring. Ni som inte varit med, hoppas att vi ser er första gången. Ni som varit med, som vanligt, dela gärna det till andra som kan vara intresserade. Vi börjar få ett bra gäng nu som fyller i de här anmälningarna och som faktiskt är med på våra lives löpande. Så det är jätteroligt. Så fredag 11.30, affärsdriven marknadsföring.